Herregud. Nu har jag försökt spela in det här typ 10 gånger och nu är den sista gången jag försökte och kraschade Star Stable mitt i ett hästköp, så jag förlorade Darkcoins. Så jag kommer kontakta dem. Tyvärr, eftersom spelet dog så har jag inte kvar videobeviset, för att min VLC-fil funkar inte. Men ja, beware att spelet kan krascha, så att köper ni hästar och förlorar Starcoin så kommer säkert Star Stable inte göra ett skit av det, för att de bryr sig inte. Och de är dumma i huvudet. Och ja, tack för den, Star Stable, era jävla idioter. Jag ska försöka göra det här en gång till. Går det inte så skiter jag på det helt enkelt, för jag börjar bli irriterad. Men jag är typ frisk, så att nu kör vi. Jag döpte den här hästen för övrigt till Old Grace, men gick köpet igenom? Ja, det gjorde det. För Starcoins förlorade jag. Men fick jag hästen? Nej, det fick jag inte. Och jag ska bevisa det här. För att jag som sagt, jag har inte. Ni får helt enkelt titta på mig när jag säger att jag köpte hästen. Jag var precis på väg att klicka på ridhäst. Eller rid nu. Och då dog spelet. Men mina Starcoins försvann och min häst är inte kvar. Så jag är lite black faktiskt. Åh nej, mycket väl. Här är ingen häst. Så bra jobbat alltså. Så. Jävligt bra jobbat. Åh herregud. Jag kommer kontakta dem, jag skiter i. Jag kommer säga att jag köpte en häst, men hästen finns inte just nu, så det är bara att skicka tillbaka 1000 Starcoins till mig. Era jävla puckon. Så nu, vi försöker en gång till att köpa de här Ardenner-hästarna som har kommit idag. Det laggar skit för att... Men kan min dator lägga av? Jag tar bort det här programmet snart. Den trycker upp en massa skit om ett program jag inte... Jag vänta. Jag måste ta bort det här nu, jag kommer få psykbryt. Där. Nu tar jag bort det här, för jag är så jävla trött på det här skitprogrammet som konstant dyker upp. Avinstallera. Ta bort skiten, jag vill inte se den. Stick. Så, tack så mycket. Nu tänker jag ju dock... Alltså fan, jag vill inte köpa den här en gång till. Den är så jävla ful. Jag uttryckte mig om att jag tyckte den var ful. Tar vi det igen. Ja, kan jag få köpa häst fan? Jag skulle precis trycka här. Och så bara dör spelet. Rid nu. Ja, men tack så mycket. Jag kommer inte recensera gångarterna på den här hästen. Det sa jag också. Jag kommer basically säga allting igen som jag sa då. Fast jag sa det mitt under när skärmen höll på att lagga. Så sa jag att jag kommer inte recensera gångarterna på den här hästen. För jag tycker den är ful. Men jag ska recensera färgen. Och menom att vi stannar 2 sekunder och döljer alla människor. Jag tycker att den här färgen är fruktansvärd. Men det är jag. Jag tycker det ser ut som en gammal kärring. Och sen tycker jag, ni som vet, ni vet, men jag tycker inte om hästar som har en färg på huvudet och en färg på pälsen. Jag tycker det ser ut som att man har snaggat hästen, eller snaggat rakat hästen, och jag tycker inte riktigt om det. Men ja, tycker man om den så tycker man om den, vad gör man? Jag tyckte det inte om den, dock. Det är väl inget större fel på hästen i sig, och den är ganska så stor. Jag hade velat att den skulle vara lite större. Men okej, okay. Första färgen, väldigt meh. Den får fan 1 av 10. Jag tycker inte om de här färgerna. Alltså det är inte det att de har gjort färgen dålig. Jag tycker bara inte om färgen. Och innan ni börjar attackera mig med att Star Stable gör faktiskt det de kan. Jag bryr mig inte om de gör vad fan de kan. Nu lägger vi av med det här. Men det här är också en gambling. Ja, den ska också heta Old. Och sen ska inte heta Old Grace. Den ska heta Old. Men old någonting, det finns typ inga...
cold milk. Ja, ja, skitbra. Jag vet inte. Ja, ah, Old Ray. Ray kan ju faktiskt vara ett killnamn, så att... Nu får man Valak. Ta den! Köp den! Sluta lagga. Nej, inte igen. Okej, okay, bra. Old Ray. Den heter Old Ray. Jag kommer nog levla de här först. Vi får se. Jag måste köpa Starcoins nästa gång med tanke på att SSO fucking rånar mig. Jävla idioter. Jag kommer som sagt kontakta dem, men jag tror inte det kommer leda någon vart, för att SSO har varit extremt dåliga på att samarbeta med sin community, och man märker att de har slutat bry sig, och det enda de bryr sig om är att tjäna pengar. Eller ja, det är ju faktiskt den högst uppsittande personen som bryr sig om det, för att det är den idioten som ger ut massa order. Jag är ledsen, men det är jävligt dåligt att ni gör så här, att ni tillåter sånt här att ske. Att sitta och skylla på oss när spelet buggar sig och någonting fuckar sig, och det skulle inte vara en rant-video, det skulle vara en köpa häst-video, men nu rantar jag ändå. Ni kan inte göra så här, ni kan inte se till att vi liksom förlorar en massa starcoins och sen inte får ett skit för det. Det funkar inte. Jag vill ha tillbaka mina starcoins för den hästen som jag inte fick hem. Det är bara så, punkt fucking slut. Jag kommer sluta spela om det fortsätter i den här takten. Men den här färgen var också skitful. Nu är jag jättepositiv. Nej, men jag tycker inte om de här färgerna. Jag lovar att jag kommer bli mer positiv när den finare färgen åker in i garderoben. Den här ser också så här rakad ut. Och den ser ut som en gammal grandpa. Så vi skiter i den. Den här är lite söt. Den här är lite tråkig. Vi köper den också. Jag har ingen aning om vad den ska heta. Charcoal, nej. Men jag tror inte jag har någon som heter Rune. Jag har liksom sett jättemånga som har det och jag har själv inte. Ja, men titta. Rune är vuxen. Rune är en hingst. Eftersom den inte kan heta Lukas får den heta Rune. Inte för att Lukas är något annat än nordsvensk, men nu förstår ni vad jag menar. Är du... Oh my god! Okej, jag ser... Jag fattar, okej, inget större fel på färgen, men snälla, varför var ni tvungna att sätta en liten, liten, onödig, jätteful typ strumpa i änden på? Ni kunde ju gjort den högre i så fall, det där var fult. Det ser ut som att den har trampat i fågelskit. Det var väl inget fint, eller va? Eller jag var ju... Nej, jag tyckte inte det. Jag är ledsen. Gud vad många sitter på min nuvarande sköthäst. Det är i och för sig lite trevligt, jag gillar dem. Nu ska vi säga 4 stycken inköpta. Den här är lite söt. Det här är det jag menar, lite högre strumpor. Bubble. Snälla. Jag har världens bästa namn till den andra. Nej. Vänta, inte till den här. Farfall, nej. Nej. Chunky. Alla kommer döpa de här någonting till Chunky. Det vill inte jag göra. Jag tycker den ser ut lite som Homer, så att den får kanske heta... Den får heta Homie. Då är den äldre och det är en... Men han... Nej, det får vara en hingst i så fall. Så, Homie! Jag vet inte varför jag tycker den ser ut som Homer. Den är beige och lite gul, och så är den lite fet. Nej men,
Den hade i alla fall söta ögon. Om vi ska titta lite på nu. Oh, vad fint du står där uppe på stocken. Wow, wow. Fan vad feta de är. Okej, den är lite söt. Väldigt lite söt. Och så döljer vi alla andra för att fuck er. Så Homer får vara på omslaget, säger vi. Hej, snäbbe. Okej, Homer är lite söt. Homer är lite prickig också. Homer har också ett R här, men det är pälsen som är helt knoss. Homer var lite söt. Vi kan uppskatta Homer. Homer var lite för orange för min smak dock, men det är chill. Det är chill. Nu tar vi nästa. Ska vi se här. Oh my god, den där är faktiskt fin. Ska vi se här. Den här är också skittråkig, så vi tar den nu. Vad ska den här heta då? Lemon. Nej. Diamond. Nej. Raspberry. Nej, jag har redan en häst som heter så. Fuck. Men då var det inte roligt ju. Men hallå, gå in igen. Jag vill ju ha en häst som heter Bowie. Men tydligen har jag redan en häst som heter det. Fuck! Varför har jag tagit alla bra namn? Vänta, har jag... Jag tror inte jag har... Nej, det har jag inte. Jag har ingen som heter Love. Jag vet att det står Love, men nu säger vi... För Love och Love stavas ju för fan likadant, så att... Love får den heta, och den får vara... Men han får fan vara ung, alltså. Så. Love! Jag orkar inte kolla på animationen, så hej då, Love. Love, Homer, Old Grace, Old Ray. Vad fan den andra nu heter som inte jag kommer ihåg. Jag kommer inte ihåg. Skitsamma. Men... mina Star Queens. Ah, ja, skitsamma. Vi får köpa mer Star Queens nästa gång det blir dubbel. Det var nyss dubbel, men jag får stå ut. Jag kommer inte spela så mycket och köpa en massa utrustning, så att det är chill. Jag har jättemycket utrustning liggande i garderoben. Men den här färgen var ju helt okej. Det var inte en av de fulare färgerna, den var helt okej. Men den ser ut som en snubbe, så att jag tyckte den skulle heta Love. Jag tyckte... Okej, den här. Jag har ju ett perfekt namn till den här hästen, så att, tack så mycket, min hjärna. Bub. Så! Oj. Jag kan fortfarande inte riktigt skratta utan att dö. Jävlar, jag klags fortfarande. Ursäkta för det där. Vi rider. Den här Bubble Tea. Jag bara insåg att de kunde heta Bubble Tea. That is adorable. Oh my god. Jag kommer dock som sagt inte springa omkring på den här. Jag vill springa omkring på den andra. Fast Bubble Tea är jättesöt. Jag älskar Bubble Tea. Det kan vara så att till och med Bubble Tea får stå kvar i, kvar i mitt stall när jag är klar. Och har levlat alla de här hästarna. Jag brukar ju annars slänga ut dem i hagen allihopa. Men Bubble Tea var jättesöt. Åh, snuttis! Okej, kan vi stanna? Brum. Hur hoppar du då? Oj. Klumpeduns. Jättefin. Den här tycker jag om. Den här färgen var fin. Men nu kommer vi till den finaste av dem, och det är ju den här. Och den här ska ju heta... Jag har typ ett namn till den här, men den här ska också vara äldre. Det är många av dem får äldre. En hingst. Och den ska heta... Forest. Nej, vänta, kan den inte heta det? Ah!
Kan den inte heta Forest? Oj, Forest. Nej, Force. Va? Vänta, den, det kanske är andra namnet. Varför kan de inte heta Forest? Ha. Han får bara heta Darkness. Jag orkar inte. Okej, det där blir bra. Så, nu ska vi recensera gångarterna. Jag ska bara hoppa upp på hästen. Och så ska jag ställa mig en liten bit ifrån och borsta hästen så vi kan springa full kareta. Jag vill ställa mig där det inte är lika mycket folk. Och här står typ nästan ingen. Och så ska vi kolla manstid där. Men jag tänker att jag börstar hästen först. Börsta. Den här färgen var fin. Det ser ut som en sån New Forest. Wow, den dricker nästan ur hinken. Det är helt jävla otroligt. Ja, just det. Mitt hö är slut. Vi tar äpplen. Nej. Och så hovkratsen. Oh my god, vi kratsar typ hovarna. Jag är amazed. Faktiskt. Ja, vi kan springa full kareta. Och så hoppar vi upp mitt i stegringen. Oj. Och så ska vi kolla manstilar. Wow. I don't see anything. Ew. Sorry, no. Jag tycker inte om flätor, låt mig vara. Oj. Men Darkness får vara blind. Oh my god. Nu. Jag får vara blind, jag skiter i det här nu. Jävla Star Stable. Jag är inte glad, jag är arg. Nej, men. Okej, vi ska kolla på gångarterna. Jag kan börja med att säga att skritten. Jag ser ingenting. Det är en bro i vägen. Och nu är det en människa i vägen också. Hej. Jag tänker gå rakt igenom det, för jag har ingen respekt idag. Inte den personen heller tydligen. Ja, okej. Men skritten, den är väl nice, avslappnad. Den lyfter lika mycket på benen fram och bak. Aningen mer fram, men det gör de ju. Det ser helt okej ut. Traven är... Den känns lite stel. I alla fall bak till. Men jag menar, vad gör man? Man kan liksom inte variera hur mycket som helst. Oh my god, Darkness. Min emo-häst! Fuck yeah. Nu är jag nöjd. Nu är jag glad. Ja. Traven är okej. Men jag måste ju göra det här full on. Jag ska recensera gångarterna, jag ska bara. Ja, nu är det verkligen jag ska bara. Nej, varför? Jag behöver inte gå hela vägen bort till garderoben. Jag har ju garderoben här borta. Så måste jag ändå gå in och byta hår. Stanna här. Darkness. Nej. Nej. Alltså, jag gillar det här håret mest, men det är ju inte så... Annars det jag faktiskt. Så, tack för mig. Och sen, nej. Och sen, nej. Jag har ett emo-smink, men var fan är det då? Det är ju jävligt svårt att se vad någonting är i den här jävla garderoben. Nej. Vänta, jag har ju mina emo-kläder här. Det är ju fucking perfekt. Me.
Nej, vänta, det är fel. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Vi ska ha den. Vi ska ha den, den, den och den. Me. Fast det här var ju typ inte fint. Men... Fast finns det inte en... Vänta, vänta, vänta. Vänta, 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 vänta. Jag har en, jag har en, jag har en vision. Vänta på mig. See what I mean. See what I mean. Please see what I mean. Det är jättefint, okej? Okay? Vi säger att det är jättevarmt och skönt ute också, så det här är helt fucking perfekt. Och sen hade jag faktiskt velat ha mina Converse istället, för att det här känns inte så... Okej, vi tar tillbaka den. Och så går vi tillbaka till den sidan här. Och sen så trycker vi på våra Converse. Och sen så flyttar vi ner dem. Och så flyttar vi även ner tröjan hit. Så, nu. Oh my god, this is me. Så, thank you. Me! Jag vill ha mitt socker. Ge mig mitt socker. Nu ska vi kolla gångarterna. Okej, okay, vi kollar på skritten, vi kollar på traven. Vi ska kolla på galoppen. Nu ska jag ta på hand först. Så. Jag är så jävla emo just nu. Oh my god. Okej, okay, galoppen. Den är... Jävlar vad stel den är. Varför håller den på så här för? Ja. Jag vet inte, den är stel. Jag tycker den är stel. Men jag fattar, den, det är en tjock häst. Att den ens kan ha benskydd eller senskydd och lindor är helt otroligt. Vilken dialekt jag drog på med det. Men om jag ökar farten då. Oj. Jag är fortfarande stel. Ja. Den är stel. Vad gör jag liksom? Jag tycker bakbenen hänger typ knappt med. Den bara i. Ja. Nu sätter vi fart. Nu är bakbenen fortfarande lika raka som ett vattenpass. Oh, what the fuck. Alltså ni måste fixa till era stenar och störst typen. Sen hänger ju svansen och wigglar ju som ett jävla fiskespö. Lalalalalala. Och huvudet. Vänta, vad har hänt med... Vad har hänt? Nej, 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 nej. Och ja, XP vill jag ha, XP vill jag ha, XP vill jag ha. Mer level, tack. Och ja, och ja. Woohoo! Vi har sett stegringen typ 10 gånger nu, men det, den okej, okay, hur bromsar den då? Va? Det här måste ju vara en bugg. There we go. Tänkte väl, jag bara, ni såg det där var inte normal... Tvärnitning, there we go. Okej, den var lite gullig faktiskt. Nej, det är lite cute hur den stannar. Åh, när det gulligaste är hur hästen stannar, då har vi så gjort något fel. Nej men, stegringen, ja. Ja, absolut, absolut. Jag håller min hund på och hostar här. Okej, så han är okej. Han mår bra. Hur backar den då? Okej, den bara backar normalt. Vi tittar inte ens bakåt, den bara backar som en snigel. Fast nej, det blir ingen Homer thumbnail, för jag ska ta en thumbnail här istället. Nej, det man säkert inte tar i att glömma. Är det händer vaken gå och drömma. Var kan jag inte leda hästen än? Oj, nej, det kan man visst. Det är jag som är efterbliven. Lyssna inte på mig. Drömma är lyckan. Men häng med då, din idiot. Ja.
Okej. Okay. Okej. Okay. Men jag vill ta en thumbnail. Kan du stå duktigt och still här? Och så vill jag leda. Nej, men jag vill inte att du ska snedda dig. Vad håller du på med? Alltså. Oh my god, det här kommer ta tid. Jag vill att du står still. Tack. Hur jävla svårt skulle det vara? Nej, du kan få mer än gärna titta åt det hållet din häst är. There you go. There you go. Oj, ormbunken mitt i vägen. Vi börjar med att ta en sån här bild. Och så, just det, fan, vi har reshade. Haha. Det här är reshade. Hur blir det med den här? Me. Okej, okay, perfect. Okej, okay, jag vill. Jättebra. Jag gillar det här gammaldags, det är jättefint. Nu har vi ju i och för sig redan sett färgen på hästen, så nu är det ju ganska lugnt om vi inte... Sluta klappa hästen, just det, för att jag vill få bort... Det är väldigt hårt skuggat med det här reshadet, jag vet, men jag tycker det är lite fint. Så att det beror lite på vad man ska göra, i och för sig. Men... I mean, it works. Det här var väl inget snyggt här inne. Vänta, jag måste... Bö! Jag har det här som jag tycker... Nej, inte den. Vilken är det som är snygg då? Är det den eller är det den? Det kan vara den. Den är det. Den här brukar jag ha när jag springer runt i Hollywoods. För att den här är så fantastiskt fin. Låt mig demonstrera. Kolla hur grönt och fint allting är. Oj. Okej, allting blir för sig väldigt mycket mer shiny och ljust också, men... Om vi bara ignorerar det faktum att det är... Wee! Boing! Och så sätter man på skuggningen. Eller skuggningen, dimningen. Dimman! Jag får fota de här lite mer ordentligt sen, för just nu så ser det för jävligt ut. Men ja, vi har köpt den här hästarna med några små hinder på vägen. Men de är införskaffade och det ska levlas utan reshade, tack. Tack. Så. Jag har inte så mycket mer att tillägga angående det här. Åh, jävlar. Men jag tänker att vi gör så här att vi sätter på snön igen. Åh herregud. Åh herregud. Och nu ser det jättekallt ut för min stackars ryttare här. Oj oj oj. Åh nej. Åh nej, åh nej, åh nej. Ah! Jag vill även passa på att göra lite reklam för SGL, för vi kommer ha en temavecka nu som börjar den 14:e nu på söndag. Och jag vill att så många som möjligt kommer. Jag vill att självklart att folk som även utomstående människor, jag vill att ni försöker komma ni med om ni kan och har lust. För att det ligger mycket planering bakom det här och jag vet att många inte är hyped på temat med tanke på besvikelsen man har fått genomgå flera gånger när man har haft den här typen av tema. Men jag lovar, det är inte så dåligt som det har varit med alla andra. Jag lovar. Jag lovar att mina event är bättre planerade än de ni har gått på tidigare. Så jag har lagt mycket tid på det i alla fall. Och jag vill verkligen att det blir lyckat, för att jag har sett fram emot det här jättemycket. Vi ska ha massa roliga lektioner. Vi ska ha örtlära, vi ska ha försvar i svartkonst, vi ska ha quidditch, vi ska ha... Ja, men vi ska ha massor. Jag har jättemycket planerat. Kom för fan! Jag ska göra en separat video om det här också. Men jag tänkte att jag gör det sen. Jag måste gå ut med hunden först. Men jag ville spela in det här medan han sover vidare en stund. Och när han är vaken så måste jag springa ut.
Så att jag tänker att jag avslutar här. Så får ni ha det så bra. Ja, bra. Ja, jag. Wow. Idag. Och så ses vi när vi ses igen nästa gång. Hej då.